skicka till min kabbalärare sen också, så här bara, hur gör jag? Alltså förstår bättre med videon hur man gör här verkligen, eller? Vad hade svaret? Fast det är typ efter skoltiden ändå, så att jag... Och så får vi den här trevliga banan. Mm, den är ju ingen fel på klagan, den här är en bra bana. Vem är den där franska personen? Nej. Det är väl någon jävel. Det finns alltid folk. Ja. Den Baby Rosalina och en Capri. Det börjar ju bra. Se om alla har blivit galna efter 11 race. Oj. Nej, jag var du. Jag var innan. Ja, Roy Scooter, det finns en till som har samma kom. Samma jul också? Ja. Okej. Okay. Det är så här roligt, det finns ju typ där, hur många jävla jul som helst att välja på. Det är bara två stycken man någonsin använder. Fucking trilla av. Men jag kanske byter till Mårten efter. Ja, okej. Okay. Jag vet inte. Okej, jag är 3. Ja, jag är 11. Nej, 10. Ja, ah, okej. Okay. Nice. Jag är 7 nu. Ja, okej. Jag är bakom dig. Älskar laggiga på andra stjärnor. Ja, det är klart. Jag är 7 nu med stjärnor. Det är sant. Jag trodde jag var typ 10, vad hände med alla? Jag vet inte, de försvann. Ramlade typ 5 personer av. Jag vet inte, ja sant. Jag fick en stjärna och 3 bananer. Jag dodgade! Ja, men vad fan! Jag dodgade i alla fall. Ska du bara spamma den? Nej. Ja men spamma ju inte, ja det vet vi. Okej, ja, jag har 2 svampar och sen en eld på andra plats. Jag fick fast... en bombad på typ 5. Med 3 spammar eld på mig också. Så att... Nej! Varför hade du en bombad? Okej, om inte jag kommer första racet, då är någonting fel. Jag säger, jag är 3 med samp nu. Och sen är jag eld. Jag vet inte om jag ska köra eld och spamma på mig eller om jag bara ska... Ja men kasta skiten! Och fucking första plats bombade andra plats och nu är jag fucking... Han får blått skal på sig nu. Fucking gay film. Ah! Fucking spamma eld bak på alla skjordungar här. Om bara inte träffa dig med elden bara på stund. Då hade det bara skottat. Nej. Okej, 1 av 10. Vi tar... Vi sparar... Vi sparar... Okej, nice, nice. Vi sparar Big Blue ut tills du kommer bättre än något. Spelar ingen roll. Det är väl egentligen bättre att starta längre bak så man får svampa. Det är fan sant. Men jag är ingen bra på... Big Blue som 10 time race än du. Vi kan ta en annan boll. Ta Mario. Jag hoppas det funkar. Nej, han har inte svårt såklart. Han har väl... Så han har slutat titta för idag säkert. Ja, just det där Mars Madness-grejen. Kanske man skulle spela, jag vet inte vad du tycker. När är det? Jag vet inte, tror jag på lördag? Jag tror det är på lördag. Det är väl... Är den där bara vanliga två... Ja, men inte Mogu. Jag tror det i alla fall, ska kolla. Jag borde kunna... Ja, det är 21. Nej, jag vet inte, det är inte alls på lördag, eller? Jo, det är på lördag. Det är 18, jag trodde det var 15 idag, men det stod 18:15 som klockan, inte som datumet, men jag läste fel. Nej, jag glömde byta. Ja. Byta vadå? Okay. Jaha, till Mårten. Men det är ju en annan som är Mårten Scooter redan, så i alla fall. Då får vi samma sak igen. Jag är först i alla fall. Om inte, okej, han... What the fuck? Varför slänger du bort i trade av första plats? Och nu får jag en bomb han kommer trade också. Fucking fan. Åh, han träffar mig också en jävla. Träffas inte själva bomben för han är fransk. Såklart han laggar så rent. Fucking för riktigt laggig får han bli. Han svann på femte plats. Nej, jag är 7.
Ja, oh, fuck, han är äldre. Ja, nu är det för sent. Jag såg inte den första på gamla igen. Jag är femma. Ja, bra nu. Eller jag åker gå till vänster. Yes. Kanske om mig. Svampar! Svampar! Vad roligt, jag hörde dem. Eller nej, men nästan. Ja, jag ser hur det går. Okej, jag la bananer. Jag la bananer typ på vägen till dubbellådan som är typ beroende uppe till vänster. Höger menar jag. Hoppas fatta vad jag menar. Dålig förklaring. Jag har tre gröna skal på tre. Okej, nice, jag är åtta. Du, jag kallade vad du vände mig, va? Den åkte väl genom skalen, vad tror du? Eller vadå? Alltså, han fastade den och sen åkte den tillbaka bakom honom och sen... Va? Okej, det låter väldigt mystiskt. Vad fan, inte eld på riktigt? Okej, jag trippade samma på sjunde plats i alla fall. Jag spammar lite eld där. Känner att det är bra det. Oh fuck, jag fick en gång skärm och hoppas inte den träffar dig. Oj, jag kom 7 i alla fall. Nej, 8. Okej, 8, 7. Nej, 8, 4, 8 menar jag. Det här ser ut som en deck. Ja, jag fick. Ja, jo, det är definitivt. Sluta 25. Vänta, din server uppdatering imorgon, eller hur? Men vad fan är det som försvinner då? För att båda eventen nu slutar 25, det är jättekonstigt. Jag har ingen aning. De lägger till någon ny jävla sån där. Så... Ja. Jaha. XP-grej, så det kommer bli ett nytt stort event snart. Ja jävla, så fan, det är typ ingen paus nu, vete fan. Och vi får ändå inte få... Det är ett rerun av någon som inte har en... Kan vi inte... Alltså jag vill ha rerun Fallen Wings nu, jag känner att vi har väntat för länge. Även om jag kollade upp det varför det inte har varit någon än. Och det var faktiskt för att när de hade första Fallen Wings, då var det rerun. Fast på, då hade de samtidigt som rerun på kinesiska server. Men det var första gången för alla andra. Så det är liksom idiotiskt att säga att de hade rerun för att liksom... Problemet är att det var ju första gången fortfarande för de andra. Det blir inte som en rerun då. Jävla idiothandledning där. Det måste ju inte vara exakt samma igen, så de kan inte ha inte... För grejen är att de vill väl alltid köra samma event på alla servrar, antar jag, för att det ska enklare så. Men de kan inte köra en rerun på kinesiska servrar, det blir bara efterlivet. Så de måste ju hitta på någonting. Så de antingen lägger den emellan någonting då, eller typ bara ha längre paus för kineserna, men det vill de inte heller ha antagligen. Eller typ ha ingen paus alls för oss, men det vill de inte heller ha. Så jag antar att det är därför, men... Jag är typ 7 nu. Nej, 6. Nej, jag är 2. Okej, nice. Och Cat Peach här. Okej, jag blev där. Nej, det är bara någon jättesåg för helvete. Okej. Jag är 6 fortfarande. Vad fan, han kör igenom alla tre myntorna, men han tar inget av dem. Fan, hur går det till? Okej. Blixt. Första plats blev target shoppad i nisken. Ja, vad fan är vi jävla bild? Jag såg inte ens vad det är en bläck. Okej, jag är sist nu. Snälla, ta inte mina mynt, din jävla bitunga. Jag behöver dem. Desperat, jag åker jävla på 11 plats nu. Eller ge mig mynt. Ja, jag fick 2 mynt. Okej, nice, nice, nice. Jag är 10 nu. Okej, nu kommer nog komma först. Jag har ett långt försprång. Och fick en... Den var riktigt... Vad fan, hur gick det där till? Inte okej. Okay. Underperformance, jag kom 8 igen. Okej, okay, bättre än förra racet, så jag är glad.
Okej, vi är 2-4 totalt. Okej, vi vinner ju just nu i alla fall. Faktiskt, just nu vinner vi. Det känns verkligen. Nej, det känns, men det är då ganska liksom jämnt ändå, tror jag, antar jag. Jag tror att alla lag får typ en bra placering och en dålig placering. Ja, och vi får väl lite bättre än de andra, antar jag. Jag tog Big Blue. Ja, det är väl vårt motto, antar jag. Ingen som tittar på strömmen som vanligt. Nu har jag fan typ 10 pers vid någon punkt som tittade mot det jävla japanlaget igår. Det var fan skitskumt. Eller så var jag emot dem i förrgår, jag minns inte. Men då är fan, även då är för. Man har lagt ut för filmer liksom, hur man gör en BMX. BMX, vadå, är det bara styret? Det är inte hela cykeln för riktigt, vad är det för bullshit? Fan, och det är 12 minuter, fan kan det ta så lång tid? Fan gör den för något? Så halva rummet väldigt big blue, men vi kommer att spela Excitebike. På riktigt, det här är fan inte roligt. Det här är inte okej. Jag är den långsammaste människa jag sett, vad fan. Okej, det där styret kan jag göra på hälften av tiden, men vet du vad jag ska göra, det kan jag garantera. Fast de tar väl paus emellan varje grej de gör, det får förklara varför, någonting som man hänger med, men... Ja, jag bägar. Oh. Det är inget bättre för mig. Jag tänker bara köra framåt för det funkar aldrig att bäga för mig. Ja. Nej, det gör inte för mig heller, men... Jag hoppas att det gör det någon gång. Nej, man vet ju aldrig. Men snälla, kan du köra snabbare eller flytta dig i vägen? Okej, okay. Tack Waluigi. Oj. Oh, mint. Nice. Vad vill du? Ja, det är bra att veta. Nej. Jag vet inte, 30 kanske. 30 kanske. Ja, jag vet inte ungefär. Vill jag inte ha bäst? Oj. Vad är undantag? Fuck, jag fick inga svampar. Kör. Okej, jag tar röda skal. Off! Men titta, de här är bara svampar framför mig. Det är ju bra. Kan vi döda dem? Oh, fick jag svamp. Nice. Okej. Okay. Jag är 3 med en svamp. Let's go. Night och snipa baby. Ja, vi targetar personen som har en banan på 10:e plats. Nice. Det hade en bumerang bakom mig, nej det hade inte. Jag som... Okej, jag är först nu. Att jag har inga svampar eller något. Nej, svampar på andra plats där, så att det är läskigt. Men det vi ska nöja med andra plats, vi ska försöka back... MLG backspamma. Okej, jag missar som fan, men jag träffar någon annan. Jag är dum i huvudet, jag hade skydd, men jag såg att slänga framåt. Okej, det är bra. Jag kom 8 igen. Bata. Tredje gången. Jag kunde köra in i en banan. Jag är så jävla dum. Men riktigt, jag fick skydd så jag kunde gå med 2, men jag fick stängde mig framåt och bakom. Det var 4 personer på 30. Va? Jag försökte undvika banan, fast jag kunde inte bestämma mig åt vilket håll jag skulle undvika den åt, så jag körde bara rakt in i den. Men alltså, det är inte bra. Det tycker jag tyder på... Jag vet inte, sinnessvaghet kanske. Ja, jag tar Big Blue. Nej, jag tog bara däck. Vad är det här för något då? Kul lag, hur länge har den på? 20 minuter, det är fucking säkert mindre om jag gör också, det är bara att det är svårare saker. Jag tror vi inspirerar fler folk att välja Big Blue. Men titta då! Men det är ju mer än hälften nu, är det inte? Vi måste spela någon gång. Ja, annars vore det konstigt. Det är kul laget ser roligt, det kan jag göra imorgon. Fan, det här med jävla motorinstitutionen, jag kollade på den förut, fan, inte rolig. Jag fan, här med såhär Inventor 2015 eller något också, så det är fan, det är typ ser helt annorlunda ut. Oh, var det Stadium? Jaha, jag trodde det skulle vara Big Blue, vad är det här för något? Okej, nu får vi få en... Okej, nu får få ett bra race här. Det var inte bra. Jag fuck så jävla hård. Okej, jag svamp.
Oj. Jag gillar hur det är helt omöjligt att predikta japaners backspam, för vart med en backspammer så kommer föremålet typ 5 meter bredvid. Okej, jag trailar. Ja, det är liksom... Man får typ gissa vart de inte. Nej, för det kan ju vara så att de liksom... Man ser att, att deras bil riktar det på sin skärm, så liksom riktas den om typ på en halv millisekund eller något innan. Så bara, oh hej, ja, det är synd för dig att inte kan ha liksom flash-reaktionsförmåga eller något. Hur? Okej. Okej, jag är fan. Okej, okay, bottom 2 nu på riktigt. Jag har ett rött skal bakom dig. Ja, jag har en banan så att det är lugnt. Fucking. Ja, nu är det där banan i dubbellådan så jag hoppas han träffar. Blå skal. Kan jag bara få blixten sen? Ja, det vore ju inte så jävla dumt faktiskt. Jag fick ingen låda, fan jag är dum. Okej, jag har 8, inga föremål. Nej, jag fick de två andra gula föremålen. Ja, guld som på stjärna eller? Ja. Nej, japan i stjärna bakom mig. Åh, hans stjärna tog slut precis. Nice. Vad helvete. Jag ska liksom på min banan jävla förra dig. Vad är det? Hur? Jag kommer inte sist i alla fall. Jag kommer komma femma om inte någonting går åt helvete. Eller kanske fyra faktiskt. Fyra. Nej, trea. Jävlar, nu fick jag gamea dig. Jag gjorde ingenting, jag bara dog. Vad hände? Okej, jag kom åtta. Okej, okay, tre, åtta. Det är bättre för dig. Okej, jag tror vi kanske ligger nära första platsen. Även om vi leder inne. Men... Borde vara ganska nära. Det är ju ganska tajt hela rummet också. Om vi leder så är det säkert med typ 2 poäng kanske. Ja, antagligen. Ja. 3-8. Ja. Vi... Inte hela rummet, bara lägga till. Det är ju så som 6v6 liksom. Eller det blir blå stjärna här, men... Men... Warrior Circle. Det var inte Moga längre. De blir blå-laget mot... Okej, okay, så är det två som är mot Warrior. De fick väl komma först säkert, men... Nice. Ja, när jag frågar, hur gör ni med det? Vadå? Halva rummet, åh jävlar. Okej, okay, ja, men jag frågar, hur gör ni med den här distansundervisningen? Åh, Big Blue, nu kör vi. Vi ska typ hålla kontakten på Skype för företag eller någonting. Jaha, ni inte, ja, ni började inte idag. Ja. Vadå, ni hade inget... Vi har inte riktigt lektioner förrän typ nästa vecka. Jaha, okej. Okay. Nu ska vi bara typ jobba på saker som vi ligger vakna med. Jaha, okej. Okay. Nej, för vi hade då sådana Google Meets eller någonting och det var skitkul för att om lärarna inte visste man gjorde det hur om de administratorn ligger. För vem som helst i gruppen kunde sparka vem som helst annars, vi kunde kicka vän i gruppen. Och vi kunde kicka läraren, vi gjorde inte det, men det var liksom, varför? För det var ju någon som höll på att kicka typ så alla typ 3 gånger och bara gick tillbaka. Det är inte vem det var, men... Det är ju inte så jävla intelligent fucking. För förmodligen kan ju de, man ställa in det när man skapar den här gruppen som typ ledare eller någonting bara, nu kan jag ändå ska sparka folk eller något och sånt där. Men oh. Vad jävlar. Vad är det skal? Vad är det här för skalet? Okej, okay, nice. Jag är 8. Det är en bumerang bakom dig. Men självklart. Säg inte att jag inte varnar. Oj, jag fick ingen låda. Försökte samla oss om dig. Oj, jävlar, jag är på vänster sida. Åh, vad fan, fick han en jävla 8 och vi inte fick skal. Okej, ja. Den här bomben var ju rolig. Jag får kanske få dubbellådan, ja, det kan vi. Jag ska bara spamma min stjärna. Okej. Okay. Nähä! Fick inte ens en enda låda för jag skulle ta både dubbellådan och den jävla andra.
Okej, hur träffar han inte mina bananer? Okej, jag kom åtta. Det är någonting måtta av vårt lag, vi kommer ju alltid åtta. Någon av oss. Fjärde gången jag kom åtta i alla fall, det kommer ta typ två gånger. Herregud. Gud. Ja. Nej, just det, fick jag inte välja Big Blue. Jag tar väl Dark då. Vad fan? Ja, det är någon som skrev i chatt för ännu länge sedan, men nu är det ingen som tittar på igen. Han skrev what the fuck actually Big Blue. Jag vet inte vad jag ska säga om det, men jag säger yes. Det låter som ett intelligent svar. Säkert inte alls. Okej, det här kan funka. Ja, okej. Okay. Hur många race har vi kört nu? Man ligger på 40. Ja, men då är vi nästan så här, jag är nästan på väg till 90. Har jag kört 6 race, okej. Okay. Okej, men där är vi ändå på ganska hyfsat pace. Ja, vi måste typ... Det känns som att vi borde ligga på mycket sämre, men... Ja, vi borde typ... För vi måste dock få lite mer average... Eller genomsnitt om vi ska... kunna vinna, tror jag. Det är bara att få blixen på topp 2. Lätt. Ja, det är ju... Så, den... kan vi köra också. Det var någon som stod och väntade på att mina skulle respawna, så tog jag dem. Ja, det är ju alltid farligt om det är folk bakom, men... Det är ganska praktiskt när man väl får, men annars kan det gå åt helvete, alltså. Oj. Okej, den där Cat Peach kommer ju helvete försöka få blixen så jävla grovt, det känner jag ju nu. Vilken guldsamp, vilken bill. Vilken guldsamp. Okej, någon kommer få blixen där bak och vi kommer behöva dodge den. Det är inte vi som kommer få blixen, känner jag. Att träffar vi ingenting, eller så var det något med dödsskadespöke, jag vet inte. Okej, när de går ut i sina bilder så kommer jag använda min. Är det en bild nu? Det känns som att de kommer spara den sista. Ja, det gör nu en bild, hoppas det händer. Tror inte det. De kommer inte dodgea mig då i alla fall. Har vi en guldsamp så vi kommer inte kunna dodgea blixten även om vi får en stjärna nu. Nej, de tog min fucking stjärna! Okej, jag tror ingen har blixten faktiskt. Jag är sexa. Jag är guldsam. Jag fick en... Jag lär väl dodge nu. Nej, jag kommer komma sexa. Ja. Yep. Jag fick en jävla samt på 8:e plats sista. Ja, det är inte så bra. Men, vad ska man göra? Okej, fan. Alltså, hade ingen av den där blixten, det var ju fan skit. Långt bak allihopa. Måste jag försöka få upp till 4000 för att få den här Rio eller vad det är. Han har typ 3000 tror jag. Ja. Du gjorde klart den igår. Får vi göra det imorgon eller något? Jag har studerat på fredag så det är skönt. Men det kommer jag Henrik svara för fan. Nähä, okej. Animal Crossing! Liksom problemet... Ja jävlar. Inte bra. Problemet också med det här jag ville veta i CAD att jag vet inte fan jag ska googla upp det heller. Ingen vad man ska kalla det liksom. Som motion constraint, jag vet inte. Det låter jättekonstigt, för det finns en annan motion constraint som gör absolut inte det. Så det blir ju fel. För skulle vi vilja ha en sliding constraint eller något, jag fan så liksom... Känner om den går in i någonting och inte gör det. Jag är typ 5a, 6a, jag vet inte, något sånt. Jag är typ...
Ja, nice. Dansmannen var träffad. Men fan, tog jag två lådor? Fan, gjorde jag ner, jävla hackare. Okej, vi är 3-4, det är bra. Jag har inga farmor. Ja, de har en... What the fuck, jävla... Du studsade här för mig också, roligt. Max spam, och så kom någon i bumerang, alltså. Fan, sluta. Varför kan man spamma typ 12 eldbollar? Ja, nu fick jag en. Ja, nu spöker. Ja, jag träffade... Jag tog ner svamp. Ja, ett mint. Kommer inte sluta bra. Jag blev inknuffad i dry bones. Ja, ah, okej, okay, jag fick fingrar då. Då. Och jag blev nästan, jag fucking nästan utkrat. Och jag är rätt skakig, för jag är djup på den här gisset. Ja, ah, hej, vill du kasta redskap? Ja, det vill du, din skitunge, för fan, god dö. Vad bra jobbat, Rosalina. Nu får ju klatscha blixten här, för jag kört. Nej, jag fick inte dubbellåda så helvete. Okej, okay, men spöke. Ja, bara vi tar blixten. Jag fick 3 gröna skal. Kan vi träffa den här jäveln dock? Kan vi inte. Okej, mitt röda skal körde rakt in i en fucking dry bones. Det kunde ha kommit först. På riktigt, alltså fan, klant. Vi behöver vår poäng, jag kommer 11. Okej, det är säkert typ 3 eller 4 nu. Ja, nej, ja, vi ligger nog 4. Okej, nu får vi fan skärp oss. Det går inte bra. Fast 3 var ju bra dock, men... Ja, det var bättre att komma först. Jag tar dök. Jag fick porten till 120 i alla fall, det är ju trevligt. Nice. Mm. Jag vet inte fan vad skummet det ska det till egentligen. Jag gillar inte den där jävla Baby Rosalina här med. Jag vill ha mer poäng. Alltså fan inte, Baby Rosalina, det är den som är host. Mm. Nej, den har typ 59 poäng. Baby Rosalina, men det är mer än oss i alla fall, det är inte det. Fan, det är inte bra. Och ett här... Nej, men det är svamp här. Okej, okay, jag är 2. Nu är jag med... Jag snackade Baby Rosalina på sist. Men varför var du där bak för? Att jag... Men det är inte bra. Ja, det där hostinglaget ligger 10 och 12 här. Ja, men vi... Det är väl just nu vi inte får i poäng, eller? Jag är 2 i alla fall. What the fuck? Okej, den där backspammen var fan olaglig. Okej. Okay. Efter min guldsvamp. Hej, blå skal, nu kommer. Och så han där bakom 2 rörelser. Oh, på riktigt, hej, bullshit. Och sen 3 röda skal bakom mig igen. Okej, okay, jag känner mig kränkt. Även det spöke. Ja, du fick mina skal. Okej, okay, 3 röda skal. Alltså, fan, så många röda skal för. Fick jag ingen dubblåd för efterbliven. Gud. Alltså, försöker en jävla japanen trolla mig. Vad händer? Varför har den här fransen? Okej, okay, du kan gå och brinna i helvete, sin lilla skit. Vi fick ner röda skal. Det kan vara jag skrev med dem på. Nej, 10. Jag har 2 mynt. Jag kommer ju aldrig komma en bra plats.
Vilket tema de ska ha. Ja, gud, jag är nya. Om det är den franska är den första, han dodgar två blåa skal. Det är inte okej. Okay. Nej, det var typ sist. Okej, okay, nice. Jag kan sjua. Fem, sju. Ja, det är som jag två. Alltså, de har säkert som ser det. Jag tar däck. Jag ska besöka Autodesk. Inventation. Sliding. Constraint. Det kanske finns något sånt, vem vet. Inserts, men det här är joints, men åh, helvete. Creating a slot, jag vet inte. Jag ska ha en. Eller jag kanske inte behöver en, jag kanske ska ha joints förresten. Därför att om jag har joint och sen animerar snurren med constraint så kommer jag ändå de kunna... Ja, nu tänker jag högt, det kommer inte så roligt för det. För här kan jag välja något som heter slider, eller hur? Kan jag välja hela den här saken då, eller vad händer då? Oh, jag glömde gasa, okej. Okay. Fast nej, nu kommer den slida åt det hållet säkert, ja. Jag bara... Ja, fan, de tar mina lådor två gånger på riktigt. Nej, jag fick ingen dubbellåda. Då har jag lyckats. Och jag sist. Hur går det för dig? Jag är fyra. Ja, det är rätt bra. Ja, nu är jag två. Ja, nice. Jag får någon jävla döda kropp. Tack. Från elden. Oh, ja, ja. Okej, okay, jag har en guldsvamp och sen har jag en bulletbild. Det är bra. Och han har blixten här, jag ser den här. Hans jävla hand, den skitungen. Nej. Jag kommer använda den nu, jag lovar. Ja, det är bara jag stannar. Nu fick han till Billy Pocket. Strategiskt när man kan spamma. Okej, jag använder bilden på sista plats. Jag tror han tror att jag ska hålla bakom mig nu. Vad helvete. En stjärna på fjärde plats. Det är alltid någonting. Ja, någon kastat bort skal på Baby Rosalina. Nice. Okej, jag känner min stjärna här. Jag känner att det är en bra idé. Spammar väl den här. Det är sju. Åh, jag spammar mitt horn också. Okej. Jag kan inte dodge något. Åh, nej, du köper på banan. Åh, blixen! Ja, jag fick lådor! Men jag fick inte dem framför mig. Och Frans är även dodge såklart. Baby Rosalina fick ihop en bättre plats än mig tror jag. What the fuck, på riktigt. Innan kasta eld på sig själv så jag kom sjua. Men det kom fyra. Åh, jag kom tre, alltså jävla hack. Hur kom de första och tredje? De kom ju på glida fortfarande men de fick inga föremål. Och han dodgade. Ja, oh, nice. Det är fan. Nu skulle nästan vara en screenshot den. Ja, jag tar väl däck.
har inte haft igen. Nej, jag får ta Yoshi Circuit här heller. Men kom igen då. Men om vi testar... Okej, vi tar Yoshi ändå. Slider om vi väljer. Så vilka sidor ska vi ta och välja? Den sidan och... Nu fick jag inte välja den sidan. Om vi gör så här, vänta. Jag ska välja den sidan. Och så hela... Åh, japp, okej, det här var inte det jag ville skulle hända. Jo, det var det, men inte riktigt, för nu har den vänt upp och ner. Det här sista riset, eller? Jag hoppas inte det. Eller, för då har vi... Men varför vändes upp och ner? Någon är på 37 poäng. Ja, vad ska ni stått den här dubbel 69? Så... Svårig. Okej, nu fixar det här fan. Gratis. Trailer. Okej, han. Okej, jag är 10 nu. Nej! Jo, jag blev för märkelöset. Jag var typ in i grönskal typ i 3 sekunder. Sen där blev det ändå. Efter jag hade lyckats med nisken som ganska jävla snyggt, om jag ska säga själv. Ja, vi kommer sätta upp den. Okej, okay, han. Jävlar. Okej, okay, 2. Vi är 2, 4, 3. Jag är bakom. Åh, oh, nice, det är blott skalet. Jag tänkte jag skulle bara gita ut med alla röda skal, men det behövdes inte tiden. Ja, nu... Han har en bomb! Vad fan är jag för man kan ha på riktigt? Okej, jag är först. Ja, okej, nice. Så du vet att jag har bomben också, men tydligen inte. Okej, jag har 2. Okej, han är han som är där... Posten, han var träffad i rövskad med 3 sampar, sen har han kör han vidare, han har fortfarande 3 sampar som använder sen efter det, som att fuck hackade. Intressant. Ja, intressant. What the? Oh my fucking god, en tom jävla lås som körde in hans rövskad. Okej, du får carry av oss nu, för han kommer sist. Okej, nu var han träffad, nice. Var träffad också, inte bra. Jag kommer 12, alltså what the fuck? Men nu slider den sådär, det var inte vad som tanken. Ska ju slida sådär? Alltså vad helvete! Nu är det den och sen... Nu! Kanske! Men för guds skull måste de vara efterblivna varje gång de... Ja, otroligt. Jag vill ha vår första plats då. Jag tog Donna Plains. Helvete, jag får en NBC. Inte Big Park. Men säg alltså, det finns alltid saker. Alltså nästa gång säger inte du så jag ska säga att det blir Bay Park faktiskt. Alltså det faktiskt inte blir det. Då ska jag säga det, säg det du vill, säg till... Jag ska framför någon som vägar när jag blir träffad. Okej, okay, jag ska bara typ köra baklänges nu. Okej, nej, det är ingen bra idé. Eller någon annan jag vill göra det, fast han är dum huvudet precis som mig.
Oj. Fan, har tre bananer. Tionde plats. Och sen så har han... Och sen så är han långsammare med en anledning. Och så var jag back spam och jag sist. Fuck det här. Vart fan är alla någonstans? Hallå? Vi är typ bakom dig. Jag stannade 50 sekunder. Nej, det kan det helvete inte gjort. Men vad fan var det träffar och ingenting på riktigt? Ja, snälla, gör det någon. Jag är fan sist nu. Jag är blott skalig också, fan. Skit för mig. Ja, det slänger vi. Och nu får vi ett skal på säkert fast jag är 10. Ja, de har ju skal på 11:e plats och träffar mig med. Fan, visste det. Jag vet inte för att det blir japaner förmodligen. Jag kom först på något sätt. Okej, det är fan. Jag kom 9. Nu får fan carrya som helvete nu. Nu fick jag fan 109 poäng nu. Nej, gjorde inte att 99 är dum. Okej, vi vann inte mot hostlaget, men vi vann ju mot den andra i alla fall. Alltså, vad, hur fan? Nu är det samma människa som förut som skriver RIP i chatten. Men så får det här noll tittare, så undrar om det stämmer verkligen, det är noll. Det känns som att man tittar helt... Okej, det är tre tittare tydligen, det är bara inte uppdatera det. What the fuck? Ja, ja. Jag ska se hur det kommer väl antingen 3-2 eller 3, jag tror vi kommer se. Ja, antagligen. Hade vi inte fått babypark, eller jag ska inte säga det för du kom först, men... det var inte bra för mig. Ja.